år sedan så fick jag ett Malmö stads kulturstipendium som jag bestämde mig för att investera i mig själv. Så jag åkte till Italien för att fortsätta studera sång. Och hamnade i Rom och fick bland annat sjunga för maestro Tito Gobbi, som var sin tids största bariton kan man säga. Att sjunga på stipendium, det innebär ju att det är ganska ont om pengar, alltså till övrigt boende och mat och så. Så det som jag fick dra in på, det var maten. Ja. Och det blev så att jag tillät mig att äta ett mål mat om dagen. Det blev lunchen då. Och den gick jag till oftast i samma restaurang och åt. Och jag beställde en tallrik spaghetti och en sallad. Och vad jag inte visste då för tiden, det var att pasta, en tallrik spaghetti, det är ju bara en förrätt i Spanien eller Italien. Men allt nog, så blev det jag gjorde detta, och när jag hade gått där ett tag till den här restaurangen så började innehavaren bli lite nyfiken på den där lilla tysta, konstiga unge mannen som satt där i ett hörn och tryckte. Så han kom fram och frågade mig om det var vad jag pysslar med och så vidare. Och jag försökte på knack italienska förklara det. Studio opera cantante, aquí opera cantante, un cantante. Alltså en sångare. Mamma, vieni qua. Kallar man på mamma och hela personalen. Kom fram. Opera cantante. Och så pekar på mig så. Och så tittar de. Canta. Cool. Ja, tänkte jag. Jag känner ju ingen här, så varför inte? Så jag, det är ungefär som här nu. Så jag ställde mig upp och sjöng den sång som jag först fick lära mig när jag kom till Italien. Det är följande. Alltså, när kapellmästaren och vår kapell här, Sven-Erik och Jan, när vi är ute på kontinenten och uppträder denna. Vad var det senaste? Det var Tommarp, eller? Tommarp. Alltså, den publiken är ju känd för att den har varit med om, den har hört, den kan allt. De är verkligen kvalitetsmedvetna. Och de brukar visa sin uppskattning just här genom att göra vågen. Ja, alltså bara ett litet tips ifall ni skulle vilja visa att jag varit med och att ni begriper på och så vidare, så låt inte mig störa. Alltså. Tack så hjärtligt. Applåder säger Ricky inte nej till. Men det var det ju vågen.
Ni vet hur vågen går till. Nej. Har du inte sett fotboll? Är det någon som kan visa era förtjusande damer och vågen ser ut? Titta, där har vi! Ja, det skulle vara en kvinna till dig. Det är så vågen till. Om ni skulle visa att ni var med, begriper jag på. Så låt inte mig stå. Det är jättebra, det börjar bli riktigt bra detta. Alltså, när man gör så här, börjar på något så kan man ju inte sitta kvar med armarna uppe och lukta sig i armhålorna. Nej, alltså vågen måste ju ner igen, det måste upp och ner, fram tillbaka. Om ni nu skulle vilja visa att det begriper vad jag får. Nej så! Nu var det riktigt slik någonting. Då frågar jag, hur är det här? Har ni händerna i lungorna eller? Då får jag be er att lägga pärmarna var en kördirigenterna säger. Så, alltså, och jag skulle ju gärna vilja komma härifrån och säga att alltså publiken i Ystad, en fantastisk publik och den snabbaste jag varit med om. Mycket snabbare än de i Tomma. Och då kommer sista utfästelsen. Då börjar vågen härifrån och så går den och där, alltså där så. Och sen går den fram tillbaka, snabbt som en höna skiter. Och då så är min sista utfästelse att så länge ni orkar göra vågen, så länge orkar jag sjunga. Är det taget? Är det taget? Vi kör. Lycka till, säger jag. Men nu går det snabbt. Passa! Steinrock!